tillbaka igen med Widerström Dahlén. Avsnitt 254. 254. Bingo! Bingo! Välkommen tillbaka. Vi poddar lite i förväg för jag är på bröllop i Italien. Ja, alltså så lyxigt. Det här är alltså Sofia Dahléns. Det är jag. Det är det. Jag pratar så här. Nej, men alltså det här är ju liksom ditt andra bröllop i Italien den här sommaren. Men tredje bröllop men för alltså, sommaren. Men alltså snälla, vem är du? Jag var inte ens bjuden. Alltså jag var inte bjuden på ett enda bröllop. Inte ett enda. Nej. Men du... Du går på det här. Men vadå? Det är tre bröllop och då är det inte bara så här tre vanliga bröllop i Sverige utan två i Italien. En på en äppelgård utanför Lund. Ja. Så då var jag ju i Danmark och jag tänker mig då att du kände liksom jag bara, nu tog jag med mina vänner till det här falafelstället som du gillar. Ja. Alltså du var inte där. Ja, inte ens jag åt en falafel därifrån i somras. Vad är det heter nu? Lunda falafel. Lunda falafel. Shout out. Ja, verkligen. Och jag bara, här får man också pickles i falafeln, men jag tar bort det nu. Ja. För jag hade lärt mig sist då att det var inte för mig. Så om det har hänt något stort i världen så sänder vi inte live nu. Nej, det är men, det jag nej, försöker nej, säga. Nej, det är ju det. Ja. Och det tycker jag är bra att vi är ärliga med, helt enkelt. Ja, för annars ligger vi alltid 100% live. Ja, alltid. I realtid. Så jag var gästade en podd och då var det så här, den ena killen där, han fick nog lite förvirring med att det inte var radio. Mm. Han bara, gud, tänk om någon slår på ett podden nu och hörde precis det här. För då är det något låt lite snuskigt. Jag bara, ja, för man slår ju på en podd mitt i. Han bara, haha, ja. Men det är inte radio, va? Nej. Det är inte radio. Det är inte välkomna! Ja, men du är i Italien. Alltså, kan du säga vems bröllop du är på? Det kan du väl? Ja, det har jag redan sagt innan. Johanna. Ah, okay. Johanna Svicka. Du kör hennes löpupplägg. Jag hade henne som PT. Ja. Och på något sätt har ni då lärt känna varandra. Och du är inbjuden på hennes bröllop, helt enkelt. Ja. Men vi har också gått på middagar efter. Jag intervjuade henne i paradrätten. Sen blev hon min PT. I en period jag mådde väldigt dåligt. Jag hade extremt mycket psoriasis. Ja. Jag var jättestressad. Det var pandemi. Jag fick migrän efter vi hade tränat ihop och sånt. Alltså jag var riktigt risig. Mm. Alltså riktigt risig var jag. Ja. Men hon behöll mig ändå i livet, va? Ja, ja. Och så fick man en inbjudan. Hon såg något mer där. Ja, hon såg något i mig som ingen annan såg. Nej, men det är ju jättekul. Och jag kan tänka mig att det kommer ju vara ett jättefint bröllop. Och jag tror lite extra så här, lite festligt, du vet. Det kommer ske på ett annat sätt. Ja, men också känns det så här... Det är väl jättehärligt, tänker jag mig. Alltså om man har den lyxen i livet att kunna vara i Italien i september. Alltså, för det måste ju vara en sån optimal månad för att vara i Italien. Det ska vara regn varje dag nu. Va? Ja, som min förra Italienresa som jag inte kollade väderexperter. Ja, vi bara hade en tröja att dela på. Ja, nu måste du ha med... Alltså nu får du ju klä dig lite efter väder. Jag har verkligen... Eller packa efter väder kanske. Jag har packat nu och jag har ju bara packat. Alltså äkta sommar. Jo, men du förstår ju själv att du bara... Men jag kan inte tro jo, att jo, men du kan regna. Slänga ner en extra tröja i alla fall. Ja, det kan jag göra. Det kan du ändå säga. Du kan ju unna dig det kanske. Ja, men det är inte så att jag tar med mig regnjacka. Nej, nej, det förstår jag ju. För det är ju lite konstigt kanske. Ja, det gör man ju inte till Italien har man nej, inte regnjacka. Nej, det regnade ju aldrig. Men... Men ja, jag bara tänkte det skulle vara så här sensommar. Jag tror också det. Mm. Men mycket kan ändras i väderapparna. Mm. Jag kanske får be dig hjälpa mig med radar eller så. Ja, men jag typ. kan ta en vända dig. Så får jag en jag får löpande. Ja, så får jag ju mycket av min pappa när jag själv är iväg på olika saker. Så det kan även vara i Sverige. Ja. Det är inte bara så här nere i Alperna och så. Alltså då får jag får uppdateringar om vädret där jag befinner mig, men han befinner sig inte där. Det är charmigt tycker jag. Ja, det är gulligt så. Man får en liten, det är ju min egen lilla meteorolog så att säga. Ja. Så då får man lite så här, det kan komma regn i eftermiddag. Men du inte... Det verkar som att det blir snö i morgon bitti. Det kan komma 30 centimeter. Alltså, man får lite såna. Det är ju mysig hobby han har att han uppdaterar dig. För jag menar, jag tänkte, känner du dig jagad ibland? Nej. Att han håller sån koll? Nej, för jag vet en person jag känner, svärmor, är väldigt flygrädd. Mm. Så fort man ska åka iväg, då sitter hon och kollar på den här flygkartan. Ja. Du vet, man det ser... Är rad. Nej, men det är typ radar också. Ja. Men då är det så här, det är ju destruktivt när man är flygrädd. Ja. Vad händer om... Det försvann. Ja, alltså det kanske blir någon bugg, menar jag bara. Ja, nej, jag tror inte det går att jämföra med det här. Nej, utan det, här är ju mer det var min hjärna som gjorde en sån galen koppling bara. Nej, men så här, man får en värdeuppdatering helt enkelt. Men jag menar bara att jag kanske kommer bli en sån person också. Eftersom jag då har tydligen ett intresse för värde, även jag. Det har gått arv rakt ner i stigande led. Ja, det har det. Från pappa Widerström. Jajamän. Även många andra intressen såklart. Ja.
Ja, shout out till det. Nej, ja. Det ska regna. Jag får väl klä mig efter väder då. Mm. Jag har inte hunnit fixa och trixa med mitt utseende som man ibland gör. Nej. Alltså, jag kan man göra ibland inför bröllop. Ja, naglar till exempel. Nu valde jag här för några veckor sedan en brun färg som blev helt avskavd och utväxt. Jag tycker det ser jättefint ut. Tack. Alltså, vi båda blev ju en gel-lack förra året. Ja, vi började hålla på med så här. Fixa nageltjejerna, så har vi blivit. Jag tror inte det egentligen vi... Mm. Fast då kan man skylla på lathet och bara, men jag gillar inte att hålla på och fixa. Nej. Nej, men jag vet inte, jag har nog inte tänkt att jag var det. Men sen så visade det sig vara väldigt bra om man är så här, har bitit på naglarna. Så var det ju väldigt bra att gammal på nagelbitare. Men då valde jag ju då att bara säga, nej men jag tar paus med det här över sommaren. Ja, för du var väldigt noga med det innan sommaren. Du bara, jag kommer inte hålla upp det här med naglarna, som du säger då. Nej, men... Jag bara, okej. Det vill jag bara tänkte ska jag liksom, som ska vara ledig, så springa så på salong va? På Kim Naglar. Ja. Nej, var går du nu igen? Jag går på Kim Naglar. Alltså nej. Kim Nails går jag på. Nej, Kim's Nails. Kim's Nails. Jag går på Kim Naglar. Ja, det visar sig vara två olika ställen. Mm. Vi trodde väl att... att det var samma. Att det var samma. Eller i alla fall en kedja, men jag bara nej, för jag går på Kim Naglar. Och du går på Kim's Nails. Exakt. Det är helt två olika. Två helt två. De ligger ena på Östermalm, andra på Södermalm. Kanske konkurrenter eller vänner. Vi vet inte. Nej, vi vet inte. Men det är tydligen absolut inte samma. Nej. Men då har det visat sig att det funkar väldigt dåligt för mig. Att, alltså, om jag hade fina naglar ett tag nu så kan jag säga att allting är en disaster. En disaster. Lite på dansk engelska sådär. Ja. Du slutade bara, men då gick du, det är det jag vill, jag har ett minne av att vi pratade och då var du på Kim's Nails, slipade av den gamla gellacken för sista gången, du bara, jag ska inte ha mer nu. Nej, det är slut med det här sommaren, nu. Sommarens naglar, nu, de är nakna. Ja. Men då valde du ändå, jag vet inte varför jag tycker det är så kul. Ja, varför är det här kul? Alltså jag om kan... jag får fråga. Nej, för du bara gjorde ett statement, jag ska inte hålla på med naglarna. Ja, det är inte jag just nu den här sommaren 22. Alltså men, miraklernas år på sommaren, jag kommer inte... Nej men jag tänkte jag ska lägga tid på kanske så här bada, sola. Jag ska inte springa och hålla på med naglar. Nej, och då är det så. Ja. Men då var det ändå så här, det bara... Så nu har jag bara valt att de lägger ett vanligt nagellack på. Ja. Jag vet inte varför det är kul. Men då fick jag ett vanligt nagellack. Alltså så, det kan man tydligen göra på salong. Få vanligt nagellack. Folk gör det. Ja, alltså kanske mycket barn och så tänker jag. Ja, men alltså jag tror ändå... Jag har sett andra människor också göra det. Ja. Men du vet, man gör en manikyr. Man kan ju också... Fransk. Nej, men jag menar att man går dit eller får liksom en manikyr att man, du vet, filar, klipper lite, fixar donar. Att klippa bort det här huden här. Lägger på ett lack. Ja. Så kan det vara. Ja, och det var det. Ja, men då visar det sig att för er då som kanske inte vet det, så är det ju liksom de är den här... Gellacken då, gellacken. Ja, vad det nu kallas. Då är det ju att man sitter med händerna i en sån, eller fingrarna, i en UV-lampa. Ja, för det är någonting med det blåa ljuset härdar då. Det är det som är så coolt, som jag kan hålla i 3 veckor typ. Ja, känns också. Science. Farligt på olika sätt, men... Alltså verkligen, ja, men, strålning. Någonting. Men i alla fall, då torkar det ju jättesnabbt, alltså på så här 30 sekunder. Har du varit med om att det bränner då på naglarna? Nej, fy fan vad det är obehagligt. Nej, inte kul. Inte kul. Men jag bara, det brinner in i benet där på fingertoppen. Det är det jag tänker, det är något... Det är något jävelskap. Alltså, det var ju en trend ett tag att man köpte hem det runt 2012-13. Men de drogs tillbaka sen för att folk blev så skadade av dem. För om man råkar måla på huden och in och härdar, alltså du bränner ju upp huden. Ja, nej. Inte bara grejer. Det var verkligen andra tider. Men då var det i alla fall så att... oreglerat. Då när man går, alltså detta har inte jag varit med om innan, för jag har inte gjort det. Men liksom då när man, då fick jag vanligt nagellack på och då ska ju det torka. Alltså som man gör hemma. Mm. Det är bara det hemma. Alltså då brukar jag ge det kanske 2 minuter. Och sen börjar jag ju fixa och dona. Ja, och sen vet vi ju alla vad som händer efter det. Ja. Att då det här, hack. Det blir hack. Det blir så här utdraget, smet. Alltså, drog på sig strumpbyxor så man bara, fan, jag skulle ta på mig strumpbyxor. Jag skulle jätte 3 minuter till, typ så här. Det känns alltid höst också när man gör det. Man ska ut i höstmörkret. Nej, men det är så dumt ju. Det, men är, liksom, dumt. Det är ju exakt det, det är samma visa varje gång. Liksom. Man kan aldrig vänta. Nej. Och då helt plötsligt, då, nu när jag gjorde det här på salong, då fick jag ju verkligen svart på vitt hur länge man måste vänta för att det 100% ska ha torkat. Och det vet man ju inte som vanlig lekman som berättar för oss. Då kan jag säga till dig Sofia att vi jobbar, alltså det är upp mot 20-30 minuter.
Alltså det är helt sjukt. För då var det så, då fick jag ju det här vanliga nagellacket så. Man bara okej, okay, då tänkte jag så. Det är som keramik typ. Nej men så vanligt nagellack. Ja men sån grej som ska. Ja, du... du får en kopp nästa vecka. Alltså det är den känslan. Ja, det är bara... inte så här, jag är klar nu. Nej. Vi ska ut och leva. Då fick jag sitta i en sån liten fläkt. Sån fläkt. Och då satt jag där. Och då började jag inse mitt misstag. Att jag bara, vänta nu. Nu sitter jag här på den här salongen. Med den fläkt bara. Mm. Vanlig fläkt, ingen UV-lampa. Och jag har inga hörlurar. Nej. Jag har inte min telefon bredvid mig. Jag har ingenting. Ingenting. Nej. Och sen så jag bara, fan. Och sen man bara, ja, men jag kan hålla ut lite då. För då måste jag ha ringt dig när det väl skulle, när det här började torka sen. För sen pratade jag ju med dig. Ja, men då menar jag bara att det här började. Ja, det började helt ingen stimulans. Ingenting. Finns det tv på Kim Snails? Nej. Satt där och man tittar lite på folk och sånt. Men sen efter ett tag, jag bara, men nu måste ju det här torka. Så då började jag så här. Och då fick, då var det så, nej, så här, man bara, oj, förlåt. Och fick reprimand. Ja. Oj, och sen när de inte, när ingen såg mig, för jag var ju lämna då. Alltså då var jag ju klar egentligen, eller vad ska jag säga. Av de lämnade den ibland. Ja, men jag var ju lämnad för att jag skulle bara torka. Du behöver inte ha uppsyn. Nej. Uppsikt. Men tydligen behövde jag ju uppsikt. För när jag trodde att ingen såg, det var ju då jag lyckades ta ut. Alltså jag lyckades ju med en hand, för jag hade kvar en hand. Så lyckades jag öppna min lilla väska och dra ut så här min telefon. Och suta i mina sladdhörlurar. Bara ena då. Bara en så. Ja. Och då var det också så, app, och man bara, hej, förlåt, nej, det här är inte torten. Man bara, nej, ursäkta mig då. För du fick också tillsägelse som jag hörde. Och då ringde jag dig. Då ringde jag dig. Och då fick jag alltså en hög tillsägelse. Ja, men vad var det då? Det var bara att du, ska inte prata med någon. Nej, men då var det att jag försökte sätta i min andra hörlur. Ja. Men det fick jag inte. Nej, och sen, du vet, sen tror jag satt, jag tror du har ju ändå pratat en kvart efter det. Så då kan vi ju då säga det, att tydligen ska ett sånt här nagellack, för att det ska torka 100%, då jobbar vi alltså 30 min. Och då tänker man ju varje gång man själv har tagit på. Ja, och sen hemma vid. Leta efter nycklar. Nej. Stoppa in grejer, alltså börja pilla med rivjärn och såna grejer som riva grejer och det. Nej, men jag vet. Men det skyller jag ju på när jag då gör gel-lack. Jag bara, det är så bra för mig, för jag behöver inte sitta och så hålla på. Nej. Rota fram någon färg så får man inte upp den här flaskan. Nej. Alltså det är ju lyxproblem det här. Ja, gud, men, ja. Men det som också var anmärkningsvärt, det var att det var så dyrt för dig. Ja. Och göra vanligt nagellack. Ja. Alltså jag tror det kostade över 500 spänn. Ja, men typ. Alltså, och då känner man också så här, vad är jag här? Eller varför? Alltså, nej, det är så dumt. Det blev allting blev ju sämre. Allting blev jättesämre och nu... nu har du sprungit in i en vägg. Ja, tryckt in handen, kört in handen i en vägg. Så nageln har gått av. Alltså den har gått av på ett sjukt sätt. Ja. Ser. Jag ser. Som en sån borg, riddarborg, som har så här fyrkantiga hack på muren. Jag förstår att min nagel kan inte intressera er på det sättet. Men det, det är tråkigt när man liksom... Ja, man typ har haft ändå så här, det har varit fint, det har varit ordning och reda på torpet. I ett år, tills du bestämde dig för att vara nagelrebell i somras. Ja, och bara nej, jag ska bohemisk tjej. Jag ska inte göra det här. Jag ska bara ha naglack för vanligt naglack för 500 kronor. Ljuslila typ, eller? Ja, det var någon färg. Ja, det är tråkigt. Nej, men jag upplever också, jag förfaller också... Jag vill säga att jag upplever inte riktigt. Jag bara, jag har sett ditt förfall. Det är sorglig syn. Jag upplever inte mitt förfall. Alltså att detta är ett så stort förfall. Nej, ändå. Jag använder stora ord. Alltså nu strösslar jag med stora ord. Jag tycker du är jättevacker. Ja, men, och du passar i en neutral nagel. Och jag ser att du inte biter längre. Du har inte kommit in i biten. Nej, de har ju bara, naglarna har ju bara åkt av, som du säger. Att det kapas. Ja. Men det blir väl kanske en liten trip till Kim Snails här framöver. Det är inte förfall. Jag menar bara att när man är inne i den här loopen av... Och man slingar, man gör naglar... Ibland känner man sig lite piffig. Ja. Så man är inne i värmen typ där. Man har en rutin. Ja. Men så räcker det då att man bara... Inte går till frisören på ett halvår eller när det var. Ja. Alltså nu var jag där i juni. Men det, nu har jag förfallit. Alltså. För hela mitt bakhuvud... Jag har fått jättetunt hår på bakhuvudet. Ser du? Ja, jag ser det. Jag har ju alltid sån här låg stramtofs. Ja. Eller knut. Ja. Och då fick jag en reprimand redan från vår förra frisör. Vi har ju samma frisör då. Hon bara, du får inte ha lågtofs. Jag bara, men jag passar ju det.
Hon bara, du ska inte ha det. Men någon sån metallpinne som skaver av allt hår. Ja. Och sen så, som jag, kanske vi har sagt någon gång, jag sover på rygg som är en kista. Mm. Det är tryggt för dig när du sover med mig, har du sagt. Ja, du när du vaknar helt stilla. I varje timman. Så mm. kan du kolla på mig så ligger jag där. Du ligger så här. Och sen typ något så här, du ligger verkligen rakt bak, helt stilla. Och sen någonting, så här, någonting över huvudet över men ändå ett lufthål ut. Ja, jag behöver tryggheten lite över huvudet. Jag fattar egentligen inte varför jag ens ska ha tyngdtäcke, för jag ligger ju ändå så still. Jag flaxar inte runt. Nej. Fast jag måste flaxa med huvudet, för då, för det här håret här bak, alltså det är helt förlorat. Det är pars långt. Alltså det sjuka är att det är det. Alltså jag menar inte att det är helt förlorat, men det är korrekt att det är pars långt, men, alltså, i nacken. Ja, men att där det går av är det ju inte så här, det är inte en jämn längd. Alltså det är riktigt så här skabbig, bara det har brutits av. Ja, det är jättetråkigt att det så ligger jag väl så här på bakhuvudet och rufsar runt varje natt. Ja. Nej, men, varm som ett as. Vet, jag visste inte det förrän du lärde mig det, att för att man har tofs att håret kan gå av. Ja, eller när håret börjar brinna hos frisören. Jo, som ditt gjorde. Men det är ju uppenbart att det går av dem. Men jag visste inte att det kunde gå av en tofs. Alltså, nej. Men det kan ju tydligen. Skönhetspodden. Där är skönhetspodden. Jo, men då ska man ska inte köpa tofsar med sådana metallgrejer. Nej. Det fick jag lära mig i någon magasin någon gång. Jag tycker i alla fall det är tråkigt. När man ser sig själv, man ska säga, oj, har jag plattat och fixat? Så kollar man i en sån spegel hur det ser ut här bak. Och så är det så jävla trösselsudd och bara, ja. Och så utväxt, men också så här, det här stripiga. Ja. Det är inte kul, det är inte kul bara. Nu är det bara så att du får liksom sluta. Klippa av allt i den längden nu då? Ja, alltså. Börja om på nytt. Ja, jag tycker du börjar på ny kula. Ja. Du, jag menar, jag gillade ju dig i pars. Tack, alltså äntligen någon som säger det. Jag blir mobbad av bland annat Kalle Möller i paradrätten. Han bara, oerhört tråkigt. Han bara, när du och jag lärde känna honom, då hade du champignonfrisyr. Va? Ja. Men hur kan han ens säga så? Kalle. Det är kvinnohat. Ja. Så nej, man inte får ha kort hår, eller? Väldigt tråkigt. För jag tycker i alla fall att du passar väldigt bra i pars. Tack. Och där, ska vi stänga den här skönheten? Ja, verkligen. Vi stänger den. Det blir väldigt, inte ska väl vi. Ja, men... Det blir för mycket bara. Jag vet att det blir för mycket. Vi ber om ursäkt. Vi ber om ursäkt och vi rullar en jingel. Ja, det gör vi. Vi alla har säkert varit med om det här, den här problematiken som ska vara. Jag tänker att man kan vara på båda sidor i detta. Okay. Jag själv har varit på båda sidor. Mm-hmm. Alltså jag är på båda sidor, kan man säga. Mm-hmm. Vad kommer nu? Ja, då menar jag helt enkelt det här med kommunikation i text. Och det har vi pratat om många gånger i den här podden. Att det är inte det lättaste alltid. Nej. Det ska analysera så man ska förstå. Ja. Liksom, och så. Vad menar du nu? Och så. Ja, kanske också med en ny person i dejtingsammanhang. Har jag fått vara med dig på en resa ju? Ja, absolut. Alltså... Jag tror till och med någon gång vi gjorde drama av det i podden. Alltså för många år sedan. Ja, det har vi gjort. Vi har poddat i 5 år. Jo, det har ju, vi har ju varit olika scener som har spelats upp. Och liksom, vi har pratat om det här med hur ska man tolka den här texten och så vidare. Om en kille bara, jag bastar. Är du morgonrufsig? Man bara, vad är han på för humör? Nej, vad är inne det? I bastun. Är det här äckligt nu? Ja. Och det var det ju. Förmodligen. Ja. Men, nej, men då i alla fall något som underlättar i text är ju liksom att typ använda någon typ av emoji. Smiley. Jag har tyckt det här länge. Du var inte det. Nej, jag vet. I början. Jag vill ändå säga, Sofia, att du och jag ändå konverserade in the early beginning, så att säga. In the early days. Det var ju ändå så att jag bjöd ju ändå på en smiley. Ja. Om du förstår. Alltså kolon parentes. Ja. Mm. Så jag menar, du visste ju ändå så här, hon är glad. Ja, men jag var ändå tvungen att påpeka, kan vi liksom... Jo. Och det kan jag ju känna nu att du... Alltså man kan gå, ska vi gå tillbaka? Jo, men du har ju också ett överdriven konsumtion av, alltså det är så alltså, många. Ja. Du vet, för mig, jag tänker typ så, för mig har det tagit så lång tid att bara ens leta upp alla de här. Mm. Det kanske är en gammeldags att säga så. Ja, så lång tid. Nej. Du kan ju också söka när man insåg det. Jo. Men... Oj, det visste du aldrig då. Oj, berätta gärna för mig om sökfunktioner. Nej, men jag fattar, du kan ju.
Kan ju du det där? Ja, ja. Jag kan det. Ja. Ja, men det jag bara vill säga är att jag förstår att jag är på ena sidan när det kommer till dig, att du tycker att jag använder för lite emojis. Nej, inte nu tycker jag inte det. Nej, okay. Men i början var det ju. Alltså, i början, det var det mest strikta brev. Hej. Nu vill jag känna vem. Hej, komma. Ny rad. Hoppas allt är bra med dig. Ja. Alltså mailspråk. Ja. Men jag kanske också var över ängslig och bara, ge mig något i färg. Alltså något jag kan ta på. Fattar du? Jag vet, men då vill jag bara säga att jag typ har nu då varit med om lite så här ändå. Man mässar med en ny person. Och ska det bli en tröskel varje gång? Nej, men man mässar med en ny person, va? Ja. Och då har jag då haft förmånen nu då att mässa med en person som inte använder det alltså, överhuvudtaget. Alltså inga emojis. Förmånen säger du. Ja, alltså för jag väljer ändå att se, alltså jag, se så, såhär, livet från den ljusa sidan. Att såhär, jag mässar med en person. Det är en förmån. Det är en förmån. Ja. Nackdel. Används inga emojis och inga såhär kolon parentes. Inte ens i princip. Faktiskt ledsen kolon parentes. Aha. Ja, det är bara den. Om du använder snott någon form av figur, då var det ledsen. Ja. Ledsen kolon parentes. Ja, och det är ju självklart, det är tufft. Det är tufft att förstå såna här sms. Ja. För man är typ så, finns det någon glädje i det du har skickat nu? Ja, precis. Man vet inte. Nej. För man kanske inte hör personen heller i sitt huvud, va? Nej. Så det är svårt att veta. Och det vill jag bara dela med mig av, att jag kan förstå dig nu då. Alltså så här, man vill gärna ha lite mer för att kunna mäta stämningen. Mm. Exakt. Hur uttalar du det här? Exakt. Jag har klagat på min mamma. Och det har hon börjat säga nu varje gång. På något sätt har hon jag vet inte om det är jag. Hon kan inte ringa mig. Det finns någon block typ. Så det är alltid jag som måste ringa. Och då, men vadå? Jag vet inte. Hon har inte kunnat ringa mig flera år. Nej. Det är sant. Va? Ja, så att allt... Nej, men då har du ju blockat henne. Men jag har väl inte hennes. Så har jag gått in. Men jag kan inte ha blockat min egen mamma. Men då har inte hon kunnat ringa dig på flera år? Nej, jag förstår inte vad det är för fel. Jag bara, ingen aning. Nej, jag vet inte. Stackars Katarina. Alltså, stackars katta liksom. Du har inte gått in och kollat vilken nummer du har blockat där. Nej, men hon kan inte ringa mig i alla fall. Men jag kan ändå tycka att hon ska göra det. Jo, det kanske är en sån grej som står på min to-do. Livslånga to-do som är så här, jag tar det sen. Ja, okej. Och då skriver hon alltid så här, ring. Mm. Då får man såhär, inget hej, inget hur mår du, nej. Ring. Och då har jag sagt såhär, måste du skriva ring? Man bara, vad har jag gjort nu? Ja. Jag är ju konflikter. Det är ju den känslan då. Det är som någon bara, vi måste prata, skriv aldrig det till mig. Alltså det är det elakaste man kan skriva till mig. Så jag bara, måste du skriva ring? Ja. Hon bara, men jag kanske menar, ring! Ja, exakt. Jag bara, men det så uppfattar inte jag det. Nej. Om det kommer från ingenstans, inte hörs på 3 dagar, så bara, ring. Ja. Alltså så har jag gör det. Ja. Inte ring. Ring. Ja, ring. Inget sånt. Nej. Så då ofta när vi börjar prata så jag bara, varför skriver du så? Mm. Du vill ju ändå prata ut om det direkt. Mm. Nej, men du vet ju inte vad jag är så här, ring. Jag bara. Ja. Men skriv en tulpan. Men det är det här som skriv en tulpan. Och hennes standard är tulpan grönt hjärta. Okej. Okay. Aldrig rött hjärta. Nej. Nej, det blir så nära, va? Ja, det. Men jag fattar ju det här, för liksom då nu då när jag ska tolka de här, det blir extra svårt ska jag säga när man ska tolka när det ändå förekommer ledsen kolon, alltså kolon ledsen parentes. Men varför finns den med i vokabuläret? Och inte den glada? Nej. Jag vet. Det är så. Eller en gammal favorit som jag hade, litet c, komma, citattecken, parentes, alltså det ser ut som en liten gubbe som kollar så här. Kan visa dig sen. Litet C. Komma munnen, sen kommer ögonen. Ja. Alltså det här såna citattecken. Ja. Parentes som är mjuk åt höger. Mm-hmm. Du använder inte den för. Nej. Nej. Alltså du hör ju, det är ju fan 4 olika tecken. Jag du ska vet, med det. Det är men det var mycket. På Lunastorm-tiden, MSN-tiden. Ja. Eller de här ding ding glada ögonen. Mm-hmm. Upp och ner vänt V. Mm. De gillade man också. Mm. Inte de jo, de kan jag gilla. Ja, men det förekommer inte med den här personen. Nej. Bara ledsen. Nej, men då säger jag bara det att jag kan förstå hela den. Jag säger det igen. Jag har sagt så många gånger nu. Men jag säger det igen, Sofia. Ja. Att jag vill ändå, jag är för ett mer emoji-samhälle.
det är det. Det är det sista jag vill ha ut av det här bara. Det känns som att du säger det motvilligt, som att nu gör du mig rätt här och bara. Jo, men inte, ja, för, okay. Mycket, inte för mycket. Men giffar. Giffar är kul. Push in cat, det gillar jag. Alltså jag gillar ju så här, jag kan absolut få en gif. Jag kan tycka så här, ja, kul. Men alltså jag pallar fan inte leta upp en gif och skicka. Men jag är tråkig, jag ser ju det lite som en sport. Ja, vin på fredag. Och så skickar man den här tanten som dricker ett jättestort glas vin. Eller två tanter som gör det tillsammans. Tycker jag är kul. Man sätter stämning direkt. Ja, men då fortsätter jag med det. Ja, du fortsätter. Du fortsätter med emojis. Och du gör din gif. Ja, och har personer, har du påtalat det här? Ja, allt har blivit bättre. Det har blivit bättre. Men jag bara säger att det är lustigt, för jag tror många känner igen sig i detta. Och jag menar, det är jättemånga man mässar med som det blir så här med. Ja. Och så blir det ju jätteknasigt, för att man bara, du har lite hård attityd mot mig. Och egentligen har den personen bara så här jättesnäll, jätteglad. Ja. Som bara, hur mår du? Jo, men snälla, läx, läx restaurangen på Gotland. Tror du inte att jag ville? Kolla, nu är du... Där är du, men där är inte du med i emoji-gänget. Det här handlar inte om en minnesvärd måltid. Det här handlar inte om emojis, för det här handlar ju om hur du väljer att överdriva på ett sätt. Ja, för jag vill inte vill verka man sur. Veta vad vi pratar om, så kan man lyssna på avsnittet från Gotland. Ja. Sofia försöker göra en liten bordsbokning och använder väldigt stora ord. Jag vet, och jag skäms i mejlet. Jag inser ju det nu i efterhand. Man kanske vill ha en mittemellanväg. Inte bara ledsna, kolon parentes. Nej. Men inte en minnesvärd måltid. Nej. Någonstans där. Men det är svårt det här, man ska hitta liksom en balans. En balans. Det är ordet så säkert. Och en mellan, liksom, ja. Mellanväg. Mellanväg. Oh, hur tar vi oss igenom det här? Verkligen. Och med det. Och med det. Tack för att ni har lyssnat den här gången. Stort tack för att ni har lyssnat. Vi är så glada för det. Och tack snälla för att ni hör av er så mycket och skriver så fina och härliga saker. Det blir vi oerhört glada för. Så glada. Och jag vill nästa vecka gärna ha en keb-uppdatering. Ja. Kan du göra det? Ja, jag visst. Jag har ju gått upp och ner för Hammarbybacken väldigt många gånger nu. Vi talade civil igår, då hade du som mål att gå 18 gånger. Nej, 12. Ja, men 12, 18. Ja. Blir det 12? Är det blir 12. Det är mycket bra. Mycket bra. Vi tar med det nästa vecka. Tänk att ni finns. Tänk att ni finns. Hej då! Men du, jag hoppas verkligen att det är bra på ditt bröllop i Italien. Jag fattar det. Du såg så jävla. Jag var så jättetydlig. Bara, du säger inte ett ord. Jag fattar ju också. Jag minns ju någonstans att vi började kvart över. Ja, men jag men du fick sån jävla mördarblick. Men jag hoppas verkligen att du har det bra på ditt bröllop i Italien.